42 kill, så att jag... Ja, jag hörde fiskmåsen. Nej. Nej, jag lämnar nu. Hej då. Egentligen, kom, lyssna. Har du hört The Secret? Alltså, det... Kolla om du höjer... There's a secret here. So look, if you stand here, volume up to 2.5. Do you hear like the secret melody in it? I don't speak English, bro. What the fuck? Why are you kidding? What you want? What? You want something? No, I cover you. Jag fick en achievement för det. Blind an enemy player then kills a teammate. Не было. Я во игре. Уже рядом. Энтен! Сюда! Дур, хасм, ты так лаки. Дур, хасм, ты так лаки. И это был он тоже. Смотри, ну как он. Фултай. Jävlar med steps. Alla var så coola på det. Jävlar, nu är jag bort Ryan. Here we go. I'm going in. Oh fan, är det här med skratt? What the fuck? Jag bara attackar ninja attacker. Sådana headcrab som har. What the hell is the Phoenix plan? Jag tycker vi dödat rätt många. Phoenix ska inte ljuga. Only afraid to go. Låt så jävla efterbliven. Only afraid to go. Vi ska in här. Hej, ser du hansigheten? Han tummar upp. Kaksi. Hei, sä oot vieläkin. Oi, jäi ihan. Yksi, Finns kaksi, boosti. Kolme, nyt. Good one. Kolla, vi skannar. Det var något. X-ray. Enten stopp hacking. True. Åh, oh, någon kommer ju så, om någon som overwatchar eller något kommer någon ju så. All smoke window. Thank you bro, thank you. Thank you bro, thank you. Wait. Thank you bro. Oj. What ping. Oj. Interesting. Oh. Blöblö sajt. Alla. Go defuse. Jag var distraherad av honom. Go, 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 vi bara springer, vi bara springer. Jag träffar! Jag hittar stängt skåpa. Kör här ifrån. Kom på det ena, inne, det ena, det ena. Kom igen. Kom inte se till vi runboostar. Jag ser han. Han är ny på nu. Ta. It's speed.
Han sköt i teammate! Jävlar, hans lik bara försvann. Såg du det också? Ja! Han knäcker sig. Crash den. Bilda. Crash den. Du ska knäcka. Maxi-scanning. Åh, oh, det var extra pris på den. Jag är vid scan. Kom hit. Jävla är det fight. Kom hit. Jag scannar mer än du. Jag vet inte alls. Jävla. Jävla. Spörs. Du har business och jag... Han står där! Han är den som står där! Var det en close battle? Oh, ja. Oh, är det där fusk? Vad? Vad? Speedrun. Hello. Ja, jag vann! Han är ju på din sida. Aj! Vad är det här? Du mutat han eller? Nu måste du ta det hela. Vill du kolla det väl så? Jag ska vinna den här. Nej, sluta! Nej! Jag ser dig. Han ser dig. Nej! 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 Det är så viktigt för jag. Du missar. Ja, det tror jag är ledningen. Guys, that you can do in normal, please. Okay. Sorry. Yo, man. Aj! Solklar vinst. Oh, jag har ju Forest DD Pan. Perfekt. Kamp. Kommer aldrig hitta mig. Oh! 2, 3. Så har jag vunnit. Nu har jag vunnit. Du kan inte göra något. Du kan inte göra någonting för att ta dig tillbaka. Fuck. 1, 2, 3, 4. Jag har vunnit. Tur att jag gick igenom den 4 gånger till. Bra. Not like this.